varför den inte är lite mer värmeisolerad, för du lägger den även emot så bränner det. Ja. Jag som inte förstår varför värmen inte får rakt ut. Jag vill ställa av. Sabi ng kapatid ko, kayo lang 4 kakain yan. Nadala ko ba yung kapon? Aha. Sabi ko, ay sino pa? Varsågoda, varsågoda. Ready talaga, Tina? Varför du har inte din nya telefon? Katingnan mo ga. Vad så hon? Kami ni tita mo, ni ate mo, Tina. Kami lalaman ga. Aha. Magfilm siya. Siyempre ang isda. Ja, vad är det? Jaså? Trippel.